Hörrni, vi står nu här i Helsingborg. Vi har nämligen fångat en person under hennes turné. För dagens gäst är en väldigt populär artist. Hon har varit med i Så mycket bättre nyligen. Och jag är så intresserad av att se vad hon packar med sig, speciellt så här under turné. Så nu kollar vi in i Peg Parneviks resväska. Okej, låt oss knacka på. Hej! Välkommen! Tackar. Välkomna in. Okej, det här är ditt hem nu då för ja, examen. Ja, det är det här och turnébussen. Men ibland så får man lyxa till och bo på hotell. För nu är du och gör turné. Nu är vi i Helsingborg, det vet jag redan. Ja. Men, och nu ska du spela ikväll. Ja. Och vi ska gå på konsert. Ja, vi ska också få följa med. Vet du, det är första gången jag ser dig live. Va? Mm. Okej, sjukt. Ja, jag vet. Nej, nu alltså, måste jag vara extra bra. Exakt. Nu måste du verkligen leva. Det gör du alltid. Okay. Men nu har du, hur länge har du varit ute på turné nu? Sen, vad blir det? Typ maj tror jag eller någonting. Ja, vi körde vår turné, hade lite paus och sen nu sommarturné. Så det är bara buckle hur, up och köra. Men vadå, man kör hela tiden eller åker du hem emellan? Jag åker hem emellan. Men typ som nu, den här veckan så har jag varit borta, vi åkte tisdag kväll och så är jag bort söndag. Så just det är ändå, och sen typ en dag paus. Och då åker jag hem. Åker hem, typ sover, tränar, äter vanliga måltider. Och sen åker du tillbaka igen. Och sen kör och så är det bara ut på tur hela tiden här. Och sova, vakna i turnébuss och sen... Ibland får man liksom landa lite. Ja. Men annars är det så här, turnébuss, vakna, träna, soundcheck, hur spela. Är, gör man sig så hemma i den här turnébussen så att man ändå känner... Alltså, hemma, det känns ju riktigt äckligt. Alltså så här, hemma på så sätt om man var typ tonåring. Ja. Alltså det är verkligen så, kläder överallt. Allting så här luktar lite för att det är... Man har så här svettats i allting och vi är ingen... Nej. Alltså man kan inte tvätta eller så här, torka någonting. Och sen så sover man där inne då? Och så sover man där. Flera stycken? Ja, så det är jag och hela mitt band och mitt crew och så vaknar man liksom tillsammans och... Det är liksom som att man är på kollo hela tiden. Det är exakt så. Det är exakt så. Det är så här summer camp. Man måste ju verkligen gilla dem man är med. Ja. För att det här ska det funka. Gör jag. Ja. Det är som familj. Men det är ju verkligen så att jag träffar ju dem mer än typ min familj eller min kille. Ja, gud ja. Det är så här, men hur länge håller du på nu över sommaren? När tar du liksom nu kör vi till, jag tror, sista veckan i augusti. Och sen paus och sen Idol. Och sen... Alltså det är så mycket, det är så mycket nu. Nej, men det är bara kul. Alltså det är, så länge jag kan hålla mig, alltså typ sova och hålla mig frisk. Mm. För jag har så himla mycket problem med mina stämband och att jag är sjuk hela tiden. Men nu är jag... Ja, ta i det här trädörren. Men så länge man kan liksom hålla en ganska bra rutin. Jag försöker liksom träna när jag är på turné, sova ordentligt, äta liksom ordentliga måltider, få all energi och allt sånt som man behöver. Ja, för att jag tänker att det är så svårt att hålla sig frisk annars. För att det är så intensivt. Det är svårt. För att det är också så här, vi sa det igår, att man är typ knäpp som gör det här som ett jobb. Att bara så här, så mentalt... emotionellt påfrestande att gå men bara ställa sig framför typ jag tror att i Borlänge var vi så här 20 000 personer alltså att bara stå framför folk ibland så slår det när man ska gå på att bara så här what the fuck här står alla nu varför gör jag det varför men känner du fortfarande att det är nervöst inför varje grej alltid ibland så är någon så här typ lite så här unicorn moment där det är så här det här känns skitbra va? Jag ska alltid göra det. Men ofta säger jag så här nej jag hatar det här jag vill inte göra det. Typ min syster överraskade mig Filippa i Svedala igår. Och då, hon kom dit med alla hennes vänner och alla hennes tjejer också. Men så var jag liksom på väg in i vår lilla loge och jag var så här jag mår inte alls bra, jag hatar den här dagen, jag vill inte spela. Och sen stod hon där och bara wah! Jag var så här fuck. Nu måste jag vara här. Det vände inte då utan nej men det vände. Sen fick vi liksom ha en fin stund och de stod i publiken och då fick jag mycket mer energi. Men det var en sån dag där jag bara jag vill inte vara här. Men har du något sån grej som du gör? Alltså jag tänker när det är så intensivt. Ja. Har du något så här hack som du gör för ditt inre? Alltså är det någonting? Alltså det är mycket inifrån, så här, jag liksom meditera eller är det någonting du gör? Meditera. I wish. Ja. Alltså jag älskar folk som är så här, åh jag gör så 5 minuter. Mm. Ja, nej det gör jag inte. Nej. Men jag satt som liksom i vår rider att vi måste få ha tillgång till gym. Just. Så även om det är så här 30 minuter bara få typ lyssna på musik eller en podd och bara ha min stund. Ja. Där ingen pratar med mig. Jag kan liksom kolla YouTube eller kolla Instagram och bara så här vara min bubbla. Ja. Det är så här number one. Jag måste ha en timme där ingen liksom frågar mig någonting.
Nej. Bara, annars är det så intensivt när alla är där, tänker jag. Ja, men det är alltid snack och det är alltid att man ska göra någonting. Och det är alltid att man ska... Om typ som nu när vi kom in så här... Allt ska ta en bild eller skicka en hälsning eller så här posta någonting. Precis, jag tänkte, för vi möttes ju där ute innan också. Och det, alltså folk bara... Flög över dig. Det var sjukt att vi tajmade. Det känns som att de har betalt. Alltså, ja, det var ett helt... Och skicka in nästa. Det var ett helt crowd. Men säger du alltid ja? Jag där hade ju, nej, jag kan säga nej. Grejen är, där tänker jag att jag hade så här, vet du, jag är jätteledsen men nej, jag kan inte. Jag kan inte. Jag så du står jag är så här, jag säger en gång till. Jag skickar till min farmor. Ja. Såklart. Nej, men jag hade en tjej, det jag sa inte ens nej. Men min turnéledare sa nu måste vi verkligen dra så här, alla ska vänta på oss. Och då skickade hon in till vår podd och var så här, du borde inte vara offentlig om du ska vara så otrevlig bla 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 så här, jag vill bara ta en bild och jag var så här never again. Alltså nu måste jag stå där i timmar. Alltså så här, never again. För att det är också så här, det är ju de som kommer att kolla. Det är de som gör så att jag får vara på den här turnén. Så det är såklart man säger ja. Men ibland så blir det så här, okej. Okay. Kommer jag missa det här? Ja, det bara går. Ja. Och när sätter man liksom gränsen till att inte. Men är det ofta så här, för att hur bor du nu annars? Bor du i Stockholm eller bor du utomlands? Jag har lägenhet i Stockholm. Ja. Och sen är vi väl lite i LA. Och sen... lite i Florida. Jag funderar på länge om man skulle ha någonting i Florida. Så att jag kan vara nära mina föräldrar. Men vi får se. Det är liksom... Men annars är LA som är... Ja, det är typ LA det. Jobbar och där kanske du får vara lite mer i fred. Ja, nej, men jag tänkte på det faktiskt. Vi var i Italien. Och då även där, inte italienare, men svenskar i Italien. Ja, såklart. Så jag var så här, alltså tänk att vara typ Justin Bieber. Ja, men det och det är ju där jag... Alltså jag vill ju hamna där. Det är ju målet, USA och världen. Ja. Men så här, tänk och nej, då är det, då kan du inte göra någonting. Nej, då kan man göra någonting. Nej, men då tänker jag att då har jag också så här folk. Att alla är så. Då är, då så går det ju bara ett crew runt. Exakt, då är det så här, bubbla. Då, så att då är, då är det fine. Då kan man ju det säga... Det är då du måste ha någon så, alltså jacka över dig. När du går in, så ingen vet vad man är. Så då kan man ändå så här, ah, men idag vill jag gå och handla på ICA. Så här, kan ni följa med? Men det är alltså din dröm ändå? Jag vet inte om det är min dröm. Alltså mer och mer så känner jag att vissa dagar... Drömmen kanske är liksom musik och den del. Sen exakt. Är det där tror jag, alltså det är det som följer det är med. Det som är en del av jobbet. Men drömmen är ju mer att liksom Sverige... älskar Sverige, men det har ju aldrig varit målet nej. Så. Och det är inte så stort. Nej, men det är typ, för det, alltså man kan ju göra, nu har jag gjort, jag har ju fortfarande mål kvar som såhär, jag vill göra Way West, jag vill göra stora scenen, Grönan, jag vill göra Friends, alltså sådana grejer. Men jag har ju gjort ganska mycket, jag har ju spelat på några festivaler liksom 3, 4, 5 gånger. Jag har gjort, nu ska jag Idol, det är ju nytt för mig, men det är mycket som man kan göra och sen så finns det typ, det finns ett tak. Ja. Men skulle du säga, alltså när jag verkligen upptäckte dig, eller liksom när jag började lyssna på din musik, det var ju på Så mycket bättre. Ja, kul! Och det kan jag tänka mig att många, alltså där upptäcker man ju också mycket artister. Liksom. Ja. Skulle du säga att det var ett stort genombrott för dig på den svenska, eller tycker du att redan innan att det bara boostade lite? Oh, så svårt. Hur alltså, länge sedan är det nu? Sen Så mycket bättre? Det är exakt typ ett år sedan. Ja, det är ett år sedan. Eller snart ett år sedan. Men jag tror, alltså jag hade mitt första genombrott liksom med Ain't No Saint och när jag började med musik. Men det känns som att Så mycket bättre, alla kallar ju det min genombrott. Och jag är så här, jag har varit med. Jag bara, I've been around. Ja, det är bara ni som inte har fattat, men jag har varit där. Jag har jobbat på. Men jag tror att det är ju där, alltså man kunde ju ta på det. Att så här, från en dag till en annan bara, alltså, jag trodde ändå att jag hade gjort mycket och liksom hade mina fans och mitt community. Men helt plötsligt var ju så här, alla åldrar, alla sorts människor som kommer på ens konserter och så här. Ja, men det såg vi där ute. Nu har ju alla åldrar. Alla känner igen. Gubbar, ja, alltså, alla älskar gubbar. Alltså, det, alla vet vem du är. Ja. Och jag tror att folk visste, kände till mitt namn och typ programmet och Parnevik och hela den grejen. Men de kanske inte har liksom tagit tiden att lyssna på min musik. Nej. Eller de vet inte riktigt. Jag tror att det var där jag fick visa min personlighet. För jag tror inte att folk vet hur jag är nej, som person. Exakt. De bara ser liksom artiklar. Tycker du att det har varit svårt med ditt liksom efternamn och din familj att slå igenom själv? Alltså, har det hjälpt dig bara? Alltså det har ju hjälpt mig såklart. Ja. Alltså, det är, men det är ju som alla typ kändisbarn i Sverige. Att så här, det är såklart man får kontakter och liksom få ta möten. Eller mamma och pappa har sagt, ja, men jag känner den här personen som jobbar med det här. Typ, ni kan ju ta ett möte eller typ en fika. Men sen måste man ju också bevisa för dem att man... Det är typ 80% bra och sen 20% att så här, okej, nu måste jag göra det
så mycket bättre än alla andra. För att de kommer inte ta mig på allvar. Nej, och jag tänker ni är så många syskon också. Ja. Det måste vara och att alla ska ha sin, sitt space att leva ut. Ja, alla ska ha sin roll. Ja. Och jag vill bli det här och jag ska göra det här. Thank God att och sen har två föräldrar som också syns mycket. Liksom. Verkligen. Nej, det är ju svårt. Att, så här, nu tack och gud att vi inte liksom tävlar med varandra. Det gjorde vi när vi var yngre. Men nu alla har ju verkligen sin grej. Ni har verkligen hittat varsin grej. Ja. Det är helt sjukt att ni... Ja, det är sjukt. Alltså, ja, men annars kan det ju vara att flera liksom sjunger eller så. Nej, men exakt. Men ni har verkligen delat upp er på liksom olika saker. Thank God. Jag tycker det är så cool. Och du är äldst, eller hur? Jag är äldst. För det här, när vi var hemma hos Penny, då var jag ju så... Ja, och Penny, du är ju äldst. Hon bara, nej, det är jag ju inte. Man tror, jag bara, oj, det är konstigt att du inte är äldst. Stora syster aura från henne. Hon har ju verkligen det. Hon har sån, även när hon inte hade barn, såhär mamma aura. Ja, för det har hon ju verkligen. Ja, nej, men omhändertagande och såhär... Alltså, jag hänger alltid hemma hos henne. Och såhär, hon ska alltid ta hand om mig och typ ta alla mina fighter och ge mig råd. Så att hon är verkligen en stora syster. Det är så kul, vi ska komma in på din beauty sen. Men när vi också hittade någonting hos Penny. Jag bara, men gud, den här är ju bra. Hon bara, då är det Pegs. Ja. För jag har ingen koll, då har jag tagit den av Peg. Ingenting, det är så sjukt. För att hon var den som var såhär först med smink och såhär... Hon älskade Victoria's Secret och skulle kolla på alla så här runway shows och sminka sig som dem och så här allt möjligt. Så att hon var den som hade koll. Och sen har jag liksom gått om henne och hon är så tantig. Du gick upp och gick liksom alltså, ner i den. Ja, jag bara, alltså du måste, även med typ pop culture och allting, jag bara, alltså du måste liksom typ kolla mer på TikTok för att det här är pinsamt. Ja. Alltså, hon vet inte vem någon är. Nej. Men du och Penny har ju en podd. Ja. Och den har ni haft ganska länge. Ja, nu har vi haft den i typ... Alltså jag tror vi började såhär 2016. Alltså någonting sjukt. Typ precis när vi började med Parneviks. Och sen har vi gjort om det lite för att vi slutade i ett år. Mm. Hade två live liksom shower. Och sen sa vi att vi inte skulle podda mer. Och sen varenda person, alltså när jag var på turné och man var på gatan. Alla var så här, podden, men podden. Så här, älskar musiken, men podden. Mm. Så jag så här, ska vi komma tillbaka och kanske göra mer för dem? Just det. Så att vi har alltid sagt att podden är inte så här, det är klart att det hade varit kul att vara så här, typ topp 5 alltid och det är alltid liksom snackisar. Men det är mer för dem, våra lyssnare. Ja, alltså så. Community. Liksom. Ja, det är lite mer så här, det är ju där man kan snacka med dem direkt. Att så här, om någonting har hänt, om man känner någonting. Ja. Eller, det är där vi kan gå in på djupa saker också. Mm. Så att det är mer för dem. Ja. Jag tycker ju att du är så cool och har så cool stil. Har du alltid, alltså har det alltid varit uppskattat? Alltså för nu tycker jag alla så här, fan du är så cool och din stil. Oj, men när du var yngre. Nej! Absolut. Men var det då att så här, men gud, konstiga grejer? Nej, folk tyckte det var jättekonstigt. Ja. Alltså det är ju typ min, så här, hela min personlighet. Det är så här, jag var konstig när jag var liten. Ja. Men jag uppvuxen i Florida där alla var väldigt så, men cute, konservativ, republican. Mm. Och så här, ja men typ som... Lite mer som Penny, att så här, väldigt cute och typ tjejig. Jaha, alltså vad betyder det? Men då, det var ju mycket så här klänningar och man skulle vara söt och liksom sexy. Och då kom ju jag vara så här i min emo-era och hade liksom tandställning. Jättelockigt hår som jag har nu. Men så jag hade klippt lugg och så plattade jag bara luggen. Och hade det var ju en style förut. Ja, och så här, ibland snedbena så. Och jättemycket kajal. Och liksom såna suspenders och du vet såhär, såhär punkig stil och typ mina Converse som jag hade skrivit alla mina favorittexter på och alla var ju såhär, oj hon är lite special, she's special. Nej men jag kände alltid, eller när jag började plugga på college, universitet, så då, det var ändå att jag ville liksom passa in så att jag började klä mig ganska annorlunda och så det finns massa bilder på mig där jag känner inte igen mig själv. Nej. Det är ju mycket såhär så här southern girl i så här klänningar och typ inget smink och bara så, så fräsch. Och jag bara, gud, det var... Men var det ett sätt för att försöka passa in eller var det bara, det hade du, den stilen hade du också? Men jag tror det var typ, jag blev tillsammans med en kille som var lite mer så och typ alla mina vänner var så och alla som gick på skolan. Mm. Det fanns liksom ett sätt att vara och så kände jag, ska jag verkligen gå emot strömmen nu? För att jag hade redan fått lite så här skit när jag skulle börja på den skolan att... Det här är jättesjukt, det är typiskt amerikansk college. Men killarna på fraternities hade gjort så här
värsta typ presentationerna med så här slideshows på alla tjejer som skulle börja på den skolan. Nej. Och så var det, det är helt sjukt, det är faktiskt här, alltså mobbning. Men så var det en massa bilder på mig, så fick jag, för att jag hade mycket typ shorts och hotpants och hade liksom min stil, så fick jag namnet Ass Girl. Så varje gång jag gick på skolan, om jag skulle bara gå till min klass, var de så här, Ass Girl. Och jag, alltså jag mår så dåligt, alltså jag är så, på den tiden var jag ännu mer introvert. Mm. Så att jag, alltså jag bara, jag dör, jag vill liksom inte. Inte bara, jag sjunker. Bara, jag, vill säga, jag vill åka hem, jag vill inte vara här. Så då började jag klä mig mycket mer typ vanligt. Mm. För jag vågade inte visa så mycket hud. Nej. Och också då, drack inte, hade kille som jag hade varit tillsammans med i så här, 4 år. Mm. Var så, alltså så här, gick inte på fester, var så nördig. Och ändå så var alla så här, she's a slut. She's asking for it. För attention kläder, whore. Liksom. Mm. Så då bytte jag min stil helt. Okej, då tar jag på mig klänningen här. Nej, exakt så. Och bara så här, då tänker jag allt. Ah. Och sen tror jag att jag kom tillbaka till mig själv när jag började med musik. Att jag så här, men det är ju så jag uttrycker mig. Alltså, det... När började du med musiken då? 2016 tror jag. Och då bodde ni fortfarande där eller? Ja, då bodde vi, jag och Penny bodde i Georgia. Mm. Och sen mamma och pappa var i Florida. Och vi hade liksom precis flyttat hemifrån typ. Ja. Och sen började vi med Parnviks. Mm. Och då, till slut så flyttade jag hem igen en stund. Mm. Men var det då du kände att du hittade dig själv på riktigt? Alltså till det du det är typ nu? Nu. Det var nu du nej, nej, men det var typ när jag tror så här 22, 23 till 25. Nu är jag fyller 29. Mm. Så jag tror det var då jag insåg att så här, alla snackar om så här inre typ lilla jag. Ja. Men det finns ju någonting... Liksom, det finns ju någonting sant i det att, så här, att hitta tillbaks till typ det barnsliga eller det lekfulla. Ja. Och när jag var yngre då, även om mina föräldrar var ju så här, ja ja, du kan klä dig så. Så här. Mm. Och lite så här, det ser knappt ut, men absolut. Så här, hade som 12-åring typ om så här fishnets. Alltså det var lite så här stripper aura, men jag älskar det. Alltså, så här, lite så här Taylor Momsen, Courtney Love som 12-åring. Ja. Men jag var så här, vad coolt ändå. Var du den enda i familjen? Som var så? Ja. Ja. Men jag är också... Nu har min bror tatueringar. Men var den första som tatuerade mig. Var så här black sheep i familjen. Mm. Så att jag har alltid varit lite den som så här... Men det känns i alla fall som er familj är väldigt accepterande till vad som. Alltså att ja, de är så. Det är de. Ja, ja. Det är de. Du de kommer, bara, gör så, var så. Det spelar ingen roll. Nej, alltså jag säger alltid det. När folk, för det finns alltid så här troll som ska vara så här... Åh, dina föräldrar, de måste skämmas. Så här, vad hemskt att du måste vara så lättklädd och så här, att du vill ha uppmärksamhet. Och jag bara, mina föräldrar? Alltså, min mamma gick runt när vi var små. Alltså, ingen BH, bara titties. Alltså så här, alla mina vänner var ju så här, varför? Oh, you're Swedish. Så här, hon går utan BH. Min pappa gick ju naken hela tiden. Jag bara, så pappa, du måste liksom... Inte okej. Okay. Alltså så här, man kan inte gå runt i bara handduk och så. Ja. Det bara öppnas lite. Det bara öppnas lite och svänger runt. Alltså, nej men de är jättestolta över mig. Alltså de är så här, go girl! Alltså de älskar det. Så jävla cool. Är de på dina konserter någon gång? Ja. Alltså, men Penny, den, jag tror att hon har rekord. Hon kommer på allt. Hon körde... Det här är typiskt Penny. Vi spelade på Strömma Farm Lounge. Mm. Så Penny körde till... Och så här, hon bara... Nu är jag på Strömma Lanthandel. Men det är inte samma. Och jag försökte köpa merch. Men det fanns inte här. Jag bara, vart? Alltså vi är liksom i Skåne. Vart är du någonstans? Nej. Du är typ i Stockholm. Så här, hon var ute på Strömma liksom. Ja, hon bara, jag ska köra dit och köpa merch. Jag bara, det är inte så här att alla... Men hon är så. Hon står i kö. Hon går ute på Värmdö på Strömma. Hon köper merch, exakt. Oh, hon gör det. Ja, hon är mitt största fan. Så att hon är med på allt, om hon kan. Men du kommer alltid ha lite i Sverige antar jag. Alltså typ din lägenhet. Ja, gud ja, gud ja. Men sen, du och din kille, ska ni flytta ihop? Eller har jag ni flyttat ihop? Jag tror det, nej vi har inte gjort det. Nej. Men jag skulle vilja köpa någonting tillsammans. Så att vi får se. Vart blir det då? Jag vet inte. Vi har sagt att vi ska typ ha ett ställe här och ett ställe i USA. Mm. Eller typ, han älskar Italien, jag med. Mm. Jag vet inte, någonting som inte bara är i Sverige. Nej. Vi får se. Men jag tänker, när du turnerar så mycket, man måste ju hitta något sätt för att känna sig hemma överallt. Gud ja. För att annars är det jobbigt om man har ett ställe där det är såhär, åh, jag vill bara hem. Du måste ju på något sätt hitta ett sätt att bara känna dig hemma på något sätt. Ja, alltså det är det som, jag är ju ganska van vid att typ hela min uppväxt, att vi bara såhär, vi tar med allt och vi tar med... Vi var ju med pappa när han spelade och så. Ja. Så att jag tycker... Alltså jag känner mig mest hemma i typ på hotell.
Alltså gör det. Så här, om det finns room service och jag, om det finns ett spa. Ja. Men det har varit ganska viktigt att så här, kunna landa någonstans. Och det känner jag att jag kanske inte riktigt har hittat än. Så här, mitt hem. Men det kanske kommer nu. Ja, jag tänker att också, du har ju så många år av att du vill göra det här nu. Nej, men sen exakt, tänker jag att det du det. Kan sen, hitta ett sånt grundhem. Ja, jag skulle vilja ha ett hus. För att jag är uppvuxen i hus. Så att jag skulle vilja ha hus, där gästrum där folk kan sova över och typ stort kök som man kan ha. Men det är viktigt för dig att du har familjen nära. Ja. Men ni bor ju alla på så olika. Ja, vi är ju alla liksom såhär, Phoenix, LA, New York, Florida. Men jag sa det, varje gång jag är med mina föräldrar så är jag såhär, ska jag kanske bo med er? Vi kan flytta in. De bara, men sen när man där 2 veckor och sen bara, skjut mig. Alltså nej. Men nu i sommar blir det någon familjesemester av något slag här. Vi sa det så. Häromdagen. Ja. Att vi borde göra någonting. Vi åker aldrig på så här familjegrejer. Nej, det måste vara skitsvårt. Ja, alltså, hur ska du få ihop alla de här? Nej, jag vet. Olika. Men vi samlas typ hemma hos Penny ute i skärgården. Mm. Så att det är typ där. Eller hos farmor och farfar. Så men hoppas att vi får till. Vart är ditt ställe just nu där du samlar mest energi? Har du något sånt där du kan åka eller vara? Nej, men det kanske är hos min kille ändå. Mm. Det är typ där jag får bara vara mig själv. Mm. Äta god mat och så här snacksa, alla mina snacks. Men undrar om det är en stor del av att ni reste så mycket med pappa när du var liten. Att det har gjort också att det inte känns konstigt att åka runt så mycket. Nej, jag tror verkligen det. För det är ju speciellt. Ja, det är så här konst att bara vara på, liksom, alltid på resande fot. Men jag tycker det är ganska nice. Så länge jag har min resväska och alla mina grejer så är jag typ fine. Och det är nog konstigt för många, men... Jag tycker det är skönt. Jag vill hellre vara i flowet av det att så här, nu kör vi. Ja. Typ ett år. Men då har du väldigt lätt att packa grejer då, eller? Alltså jag kan inte packa. Hur fan alltså, hur är du som reser hela tiden? Det går inte bra. Min kille blir så arg på mig för att han packar så. Alltså han är professional packer. Alltså allting är så här, alltså få med allt han behöver. För att det är så tunt och allting är i så här, och det är, vad heter det, som en så här skopåsar. Jag vet. För jag kollade på en inför det här. Jag har ju kollat på det innan. Men just den så här, i resväskan. När hon var så duktig med sina packningsgrejer. Alltså, okay, det är min största dröm. Nej, det är min största dröm. Alltså, hon var så här, jag har min steamer. Jag bara, alltså ibland så, om jag har på mig det här till exempel. Då är jag bara så här, jag slänger på mina handpants. Och så kör vi bara. Ja. För jag pallar inte. Jag är så här, och så bara kastar in allting. Hur gör man? Har du stylist och så? Jag tänker, hur gör man inför en sån här turné där man ska... Ja, det är det. Det här året så har jag bestämt att efter Så mycket bättre så... min makeupartist brukar åka med mig på turné. Men nu har jag bestämt att så här, jag har stylat mig själv. Jag har liksom, jag sminkar mig själv. För att jag vill att det ska handla mer om musiken. Och så här, det ska ju fortfarande vara looks. Men jag tycker att så här, om jag har så här superglam eller inte... Det är ju inte det som kommer liksom stanna med folk. Nej. Det är ju liksom känslan och energin och musiken. Så att jag tänker till nästa år så vill jag kanske köra lite mer så här riktiga looks. Som jag gör ibland på, om typ nu när ni kommer se Idol. Då vill vi verkligen fokusera på så här, idag ska vi göra helt rött. Eller typ jättestort hår. Eller Dolly Parton. Eller Miles, alltså mycket sådana referenser. Men nu har jag känt så här, jag vill bara att folk ska... Ja, men jag vill, speciellt de som har kanske upptäckt mig via Så mycket bättre, att jag vill att de ska komma och se det live på riktigt. Och då är det skitsamma vad jag har på mig. Men hur mycket tar du med dig? Har man olika grejer till varje spelning? Eller har man jag har liksom min mina turnégrejer, så att vi har liksom en garderob som åker med. Och sen har jag 2 väskor, så här, resväskor, som åker med bussen alltid. Så att de finns där. Och då är det liksom smink och det är hårgrejer och det är olika kläder. Jag så här, har pants i olika färger. Jag har liksom jeans, har pants i alla mina t-shirtar och allt sånt där. Strumpbyxor. Och sen har jag liksom min egna väska som bara är så här, ja, men hudvård, träningskläder och så, så här everyday grejer. Okej, okay. Jag är sugen. Ska vi kolla? Nu måste vi kolla. Upp med den. Oj, ska vi bara lägga den? Ja, men jag tänker det. Det känns som att det var smutsigt. Okay, du är en sån som känner så. Ja. Det pratade vi om hur man känner kring resväskor, men de är ju rätt smutsiga. Alltså jag hatar resväskor för att det är aldrig... Jag vill ha en sån, den här silvriga. Men jag bara känner att den kommer alltid... Alltså den här är ju så... De bara kastar dem. Så att Ja. Den är ju redan sönderslagen. Den är så svår för att den här kan ju expandera lite. Exakt. Och den här kan du sätta det på, det kommer inte med dem. Nej, jag känner bara så här, skitsamma.
den är tung. Ja, den var tyngre innan. Den var tyngre. Öppnar man den där. Jag kan ta med min andra väska också. För att där har du också massa grejer. Bag lady, att jag lägger vad? Så mycket i den här. Är det här mattan? Wow, vad kul. Oh, sen är det kolla här. Vad det här. Oj, vad skoj. Det är så bra. Ja, men du, har du försökt här eller? Jag har verkligen försökt. Det är verkligen så fint. Tack! För att grejen är, efter jag kollade på Emelies video, så var jag såhär, det är faktiskt smart att ha saker i sådana små. Jag vet, jag tänkte exakt samma sak. Så att jag tänkte att jag ska faktiskt ta med mig det här. Här är liksom det, och i den här så har vi det. Det är skönt. Alltså, eller hur? Så kan man bara lyfta upp dem. Okej, vart ska vi börja? You tell me. Ja, okej. Men här är lite kläder. Det här är lite kläder som jag bara har liksom. Något att alltid ha med. Jag har alltid träningskläder. Så det har jag liksom alltid typ någon sorts här liten boxer short eller någonting. Vad bra att de har. Ut och in. Jag bara kastat in dem. Där kommer den riktiga sidan fram. Men så här sköna grejer som bara, okej, det kan jag bara slänga på mig när som helst. Och sen lite så här. Nej, vad är det? Tanktops, en liten kjol. Ja, men mest så är det så här träningskläder och lite jeans och sånt där. T-shirtar. Men också ibland så har vi bara på oss merch liksom. Så att det är också skönt. Det finns alltid i bussen, så det är bara så här. Perfekt. Jag lånar. Då tar du på. Hur funkar det med merch? Bestämmer man själv? Alltså du bestämmer liksom det här. Ja, designat det. Så att nu i sommar så har vi, det finns en t-shirt, ni måste få en. En t-shirt med där det är liksom min rumpa i hotpants. Nej. Som står så här. Så. Oj. Ja. Ni måste ha. Men jag löser, Och så har jag en liten, jag gör så här körsbär på min rumpa, så att den, så vi har haft ändrat loggan så att det är ett litet körsbär. Oj, vad snyggt. Okej, men här då är lite mer. Här har vi de här. Alltså, det här är ju life hack. Okej. Jag fick reda på att det här är de som Taylor Swift har. Va? Och Serena Carpenter. Så jag var så här, köp. Det är såna, det ser ut som, eller när man tar bilder, om någon tar bild på mig på scen, så ser det bara ut som att man är så lite shiny. Så då, de är alltid, de här funkar också för att det är som att det blir så här blurrat. Jaha, och det alltså man inte ser inte att det är liksom nätigt. Jag kan visa dig en bild, men det är typ alla bilder på mig om ni ser dem, så ser det bara lite ut som så här, det är någonting där. Men det ska vara, istället. Det är det här de har. Ja, det är det här de har. Capizio. Och här ligger det mer sådana, va? Ja, ibland. De här är ju nya, men ibland så har jag bara med de gamla. Ja. Ifall att jag känner för så här, vi kör bara några trasiga. Ja, just det, för det är ju helt okej med dig också. Jag menar så här, du kör lite trasiga. De går alltid sönder ändå. Doesn't så matter. It doesn't matter. Hur har vi det i liksom, vad är vad här? Det här är mina borstar. Oj! Den här fick jag av min kille. Nej, det är från den där franska fina. Ja! Här är ju som hon, Emilia. Hon hade det. Hade hon också det? Jajamän. Men jag fattar inte att det var en grej. Jo, det är såna köer. So I guess it is. Så att det, gross. Men det står mitt namn på den. Ja! Hon hade exakt samma borste. Men gud, det är så vad clean girl. Sjukt! Förutom kille, då. Det är han som vet. Ja. Och sen bara vanlig GHD och några tofsar. Hur är du i liksom att tvätta saker så här med borstar och sminkborstar? Ja, sminkborstar tvättar jag för att jag har haft mycket akta. Men sånt här, det drar bara ur håret liksom. Ja, alltså som att tvätta hårborstar. Ja, ska man göra. Annars kan det så finnas massa fetter och grejer där i. Men jag tänker, du som har lockigt hår, hur mycket borstar du egentligen håret då? För jag borstar lite alltid torrt innan jag duschar. Ja, precis. Och bara torrt. Och ibland på morgonen, om jag typ ska träna, så bara borstar jag ut det helt för att mitt hår blir så här, alltså fluffpuder. Otroligt fint. Har du alltid gillat det lockiga? Nej. Nej, du har. Även nu på turné så känner jag ibland så här, jag vill bara ha platt hår. Så att man bara kan så här vakna och vara klar. Det men ja. Nej, det är fint. Har du några grejer för ditt hår här? Ja, men kanske. Annars kan vi lägga in bild om du har något som du gillar. Men just det här, alltså nu, det gör typ ingen skillnad för mig vad det är för hårinpackning. Nej. Men det är typ så här number one att ha med på turné. För man kan alltid bara slänga in det, träna, tvätta ut det. Alltså så här, jag måste ha hårinpackning för att mitt hår tar så mycket stryk. Så typ den här från Nidavari med typ Kerastas, Maria Nila, Moroccan Oil. Liksom. Ja, exakt. Och sen tar du då i styling, för nu när du är på turné, då stylar du själv. Exakt. Jag ska tänka. Vad gör man liksom? Tar du i någon kräm eller vad? Jag brukar ha först typ någon så här curl cream. Just nu har jag använt en från Eleven, Australia. Och typ deras Mirko hair treatment, bara så. Så mycket så här zhuzhuzhuzh. Och sen lite hår eller värmeskydd. Jag har en från Björn Axén som är bra. Det finns också en från, det är också Eleven Australia, som är curl cream i.
och typ massa grejer. Med värmeskydd. Och värmeskydd. Mm. Och sen kör jag diffuser. GHD. Ja, det gör står liksom så här. Alltså för att verkligen få fram. Få upp de här för då är jag liksom, typ som nu. Ganska klar. Sen kan jag liksom gå in och locka till lite. Men då är liksom, lockar du till det lite? Ibland. Mm-hmm. Så att det inte ser frizzy ut. Har du en väldigt smal då? Eller jättesmal. Den är supertunn. Så. Så att jag kör bara liksom det på så här toppen om det är någon lock som är snygga till lite. Exakt. Hur refreshar man det dag två då? Eller tvättar du väldigt ofta? Jag tvättar inte mitt hår så ofta. Nej. Nu får du ge mig alla dina tips. Jag tvättar mitt hår när jag känner att jag måste tvätta det. Men annars så kör jag typ alltid bara typ hårinpackning, leave-in, alltså balsam, allt sånt där. Det är det bästa. Ja. Och med lockigt hår så brukar man också bara kunna fukta på det lite och bara kräma in lite mer. Liksom. Men jag brukar köra typ som imorgon, vi åkte till Karlstad i natt. Så då kommer jag vakna, borsta ut hela mitt hår så blir det bara så här hur stort som helst. Och sen lägger i massa typ leave-in produkter. Mm. Jag har också en från, vad heter det? Den gråa, vad heter det? Staffs... Lambert Stassing. Leave-in. Så, slicka ner den. Och sen typ gå och träna. Och sen tvättar jag ut det. Så. Såklart. Och vad tvättar du med? Det då, som finns? Just eller? Nu så tvättar jag med... Jag fick en... Typ, jag tror att Björn Axén har någon ny såhär silver... Typ alltså den, en ny line som är såhär cool, blonde girl, cool är girl. Du, slingar du ditt hår? Ja. Bleker det? Eller faktiskt inte lika mycket längre. Jag har du är ett tag, ja nu är jag ganska naturlig faktiskt. Men ett tag så hade jag ju blont hår. Alltså jag måste nästan visa för att jag tänkte på det att jag, alltså om man ser mitt hår för typ 2 år sedan och nu, jag hade ju kort hår. Jag tror inte att man tänkte på det. Nej. Men jag tappade ju allt mitt hår. Varför? För jag var så deprimerad och heartbroken. Så att jag bara, det bara föll. Alltså jag hade liksom tjockt här och så typ som så här rat tail här nere. Och jag minns att jag satt på middag med en av mina bästa vänner Elsa och hon var så här, jag kommer vara ärlig nu, så här, det ser inte bra. Nej, du måste klippa det. Och jag var så här, men jag har lite hår här bak. Hon bara, du har inte det. Så jag tog en video och så var jag så här, okej, framtida jag, det kommer bli bra, men du måste klippa ditt hår så här, det här så här såg det faktiskt ut. Och nu när jag kollar tillbaka så bara, alltså jag måste ju varit Delulu, att jag trodde att jag bara, jag så tjockt hår. Och så var det bara några teser. Nej, alltså det var en sån, typ en lock. Jag bara, alltså såhär, jag bara, what the? Men så det där är också det sjuka, alltså till alla också. Att när man är ledsen eller inte mår bra, då spelar det ingen roll vilka schampon och grejer man har. Det faller av. 100%. Och det kommer ju alltid typ såhär månader efter. Alltså, ibland ett år efter. Och då känner jag att, men nu mår jag bra, varför? Exakt, och då rasar det. Men jag gjorde allt möjligt, alltså alla serum, allting, alltså det gör ju ingen skillnad egentligen. Det är att må bra, och jag har alltid varit så, typ om man känner att man börjar få tunt hår, kör inte värme, kör bara så här leave-in, fukt, hårmask, alltså så här sova med hårmask, fast det är hört att man inte ska göra. Nej, det ska inte vara blött. Nej, inte blött, men så att man liksom lämnar i alla fall. Ja, det kan man göra. Men bara att det inte är liksom ett blött hår med mask. Det för då slits det av. Ja, jag vet. Det är så skört när det är blött. Så det får man inte. Okej, så du bara började må bättre och sen boostade du det. Exakt. Alltså med fukt. Och sen nu har jag liksom försökt, så mycket som jag bara kan, så försöker jag inte göra någonting som sliter på det. Så att om jag inte behöver färga, då gör jag inte det. Så jag vill ju ha liksom mitt naturliga hår ändå. Den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med BookBeat. Och nu under sommaren, det är verkligen min högtid för att lyssna på böcker. Förut så behövde man ju släpa med sig en massa tunga böcker. Man behövde gå och köpa dem. Nu tycker jag det är så smidigt att allting finns i BookBeat-appen. BookBeat har ju över 1 miljon böcker. Och det är så smidigt för att du kan bara lyssna vart du än är. Och jag ska tipsa er om mina absoluta favoritböcker som jag lyssnar på just nu. Men innan vi gör det så har jag en kod till er. Om ni uppger koden Emily60 så får ni prova BookBeat gratis i 60 dagar. Efter det så kostar det 99 kronor, men ni kan avsluta det när ni vill. De har alltså ingen bindningstid. Och allting hittar ni här under. Och just nu, ett av mina absoluta bästa tips till er, det är att lyssna på Det slutar med oss. Det här var ju en topp
favorit även förra året och den ligger på deras topp 10-lista. Det är också en sån där grej som är så bra att man kan kolla bland populära böcker och så vidare. Man får tips för sig själv och så. Och boken handlar då om Lily Bloom som är en ung tjej som försöker bygga upp sin karriär i Boston. Hon träffar då en kille som hon blir riktigt kär i. Men det här tar då en vändning när hennes första kärlek dyker upp. Det finns då även en uppföljare på den här boken när ni har lyssnat klart på den som heter Det börjar med oss. Nu tänker jag att ni ska få hänga med på några av mina stunder där jag älskar att lyssna på ljudböcker. Just nu så lyssnar jag som sagt på Det slutar med oss. Och jag älskar att man kan spara alla böcker. Man får jättebra tips för sig själv i appen. Man kan även gå in på olika kategorier och leta vilka böcker. Så att den här lyssnar jag på just nu när jag vill ha en härlig stund för mig själv. Och på promenaden, Kärlek på ön, det är verkligen en så här lättsam kärlekshistoria. Och jag tycker det är så mysigt att lyssna på under en så här solig promenad. När man bara vill ha någonting lättsamt och härligt att lyssna på. Sedan en lat dag vid poolen så lyssnar jag just nu på Näringsjägaren. Food Pharmacies böcker är så intressanta för det handlar just om hur näring hjälper kroppen att må bättre. Så den här tycker jag absolut att ni ska lyssna på i sommar. Slut nu ögonen och låt en mjuk våg av tacksamhet skölja genom kroppen. Och sist men inte minst så har jag tagit Peggs tips och börjat lyssna på Normala människor. Det finns ju flera olika böcker från den här författaren så att ni kan hitta någonting som passar er. Och med koden Emily60 så får ni prova BookBeat gratis i 60 dagar. Vad hoppar man in på sen då? Det är lite parfym. Exakt. Jag vill hoppa liksom till vad man gör efter duschen. Efter duschen? Mm. Alltså... Men vad är det där för kul? Ja, jag kan visa. Är det där ett litet liksom apotek eller vad? Ja, men typ. Jag har liksom det här är the best. Mm-hmm. Alltså den bästa gagen. Okej, okay, från Kerstin Froyen. Alltså det är den bästa. Du gör det ofta eller? Nej, det här är liksom måste. Mm. Också för stämbanden och typ halsen, för jag har den här också. Men den här är liksom en annan nivå. Den är berätta sjuk. Vad gör man? Så, hur gör man för stämbanden menar du? Så att man liksom drar ner så och mycket så här, att bara att de ska liksom loosen up. Så här har jag spänningar så du måste ju bli skitspänd. Liksom, ja, alltså min kapellmästare brukar massera mig innan för att jag blir så låst. Mm. Så man måste så här sitta och bara mjuka upp allting. Har du någon grej som du kommer du sen när du liksom åker mot stället? Har du något du gör innan du går på scen? Jag måste ju göra alla mina uppvärmningar och så. Så har jag liksom jag har ett glasrör som jag bubblar i och sen liksom stretchar och andas och allt. Det blir som min meditation. Exakt. Där håller du på med något. Men jag så här, måste ligga ner och typ släppa på allting och bara öppna upp. Och sen också bara få komma in i andningen för att det är, idag kör vi 45 minuter men ibland kör vi liksom en timme, en och en halv. Då måste man vara så här loose och se till så att man får all luft man behöver. Så det och sen har vi liksom våra ritualer där vi sjunger små ramser och så här gör våra så här team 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 go så. Vad har du mer på din rider? På tal om det. Jag har kul? Jag kan inte säga jätteroligt. Nej. Det är så här energidryck och ingefära och te och typ öl, vin, allt sånt där. Förut hade vi tatuerare. Det fick vi ibland. Jag har faktiskt två som jag gjorde på turné. Vadå, du hade att det alltid skulle finnas en tatuerare? Ja, som tatuerade oss. Så jävla roligt. Som typ tatuerade oss när vi käkade middag. Den här har jag också gjort. Rocktjejerna plus Nils. Nils är min basist. När ska du fylla hela det här? Nej, det här kommer nog det kommer inte bli. Jag tror inte det. Nej. Men typ som igår så min backline-tekniker är tatuerare. Mm. Så hon tatuerade in med körsbär, det som jag har, på vår chaufför och på min keyboardist. Så att nu ska alla liksom få körsbär. Alla ska, vart har du körsbär? På rumpan. Man ser det inte. Nej, man ser det. Jag kan visa sen. Mina habits. Men för det är en kul grej där med rider. För jag har alltid tänkt så här, man har ju hört sjuka riders. Som alltså stora artister har. Så hörde jag i någon podd och de bara, alltså man får ju stå för allt själv. Alltså det är inte som att man får de här grejerna. Utan det läggs ju typ på en faktura. Stämmer det? Det är inte sant. Vem har sagt det? Va? Edvin och Johanna, de sa det här i podden. De bara, det är inte som att man får de här grejerna. Det kommer ligger ju på en faktura sen allt man har bett om. Nej, alltså så här... Det, för det mesta så måste ju de måste ju ge oss det vi behöver för att liksom framföra ett gig. Då kan du kräva sjuka saker. Ja, och sen det ibland typ som när han tatuerade oss då behövde vi reda ut. Ja, nej men jag behövde inte betala för det. Nej.
Det är ju arrangören som får betala. Okej, okay. Ja, men då tycker jag att du ska börja lägga till grejer. Tänk eller? Om jag får fakturan sen och bara, what the, vad är det här för något? Det är det här vi måste reda ut. Nej, men jag tror att det är, de får ju stå vi för ska det. Prata med ja. Managers. Ja, sen har jag pimple patches. Okej, okay. Men gud, som små stars. Alltså husatta, semmetalliska. Oj, och det är liksom för när man får små finnar. Ja, alltså jag brukar alltid ha sådana för jag tycker det är så snyggt också. Men så här du gulligt. Hade alltså dålig hy... ja, när du var yngre eller? Ja, typ när jag var tonåring men också sen kom det tillbaks när jag slutade med p-piller ett tag och typ mådde inte så bra. Och det var hormoner och sånt där. Men typ när jag var så här 19-20 kom det från ingenstans. Och sen efter det så har jag varit så här, för folk brukar fråga mig vad jag använder för produkter och jag har alltid varit så här mer varumärken, att jag blir så här besatt av nu ska jag bara använda det här mer än sen har man så här vissa produkter som är så här älsklingsprodukter, men typ precis när jag fick akten så använde jag bara Cetaphil. Typ, that's it. Och sen, nu har jag liksom bytt och så här, nu tycker jag verkligen om dem och dem. Men det, min läkare sa att bara så här, clean, ingenting mer, ingenting snälla som kan liksom... grejer bara. Ja, men så här, that's it. Och sen, bara övertänk inte. Så här, låt det vara. Och man ska inte, största grejen som jag har lärt mig är så här, man ska inte torka ut. Nej. Man ska inte det. Man ska, behöver man fukt ändå. Alltså, ja, det bara, var mitt första tandkräm och grejer. Men så här, allt. Man bara, nej, du ska bara låta det vara. Och även om du tror att det kommer liksom, sätt på en pimple patch eller exakt. Annars kommer det bara bli att hela ansiktet blir torrt och så blir allting obalans. Ja. Har du någonting här som du, eftersom du har bott i USA så länge, är det någonting som du saknar? Oh my god, eller något du alltid köper? Nej, det är den där jävla tandkrämen igen. Vem har haft den här? Penny! Det här är den bästa tandkrämen. Jag fick smaka på den. Världen. Jag var fin alltså, äckligt att smaka bikarbonat. Ja, exakt. Fattar du vad jag menar? Det är typ baking soda. Förstår jag menar? Det är liksom... Vad är det för smak? Det är, du vet, sån här... Ja, clean mint står det. Men det är sodium fluoride och baking soda. Alltså det är sån här bak... Ah, det börjar typ bubbla i munnen. Ja, ja, ja. Alltså det är så... Ja, ja. Jag känner bara skummar. Det här är den bästa tandkrämen. Hon sa exakt samma, det var det hon hade på mig. Oh my god, den är så bra. Det finns ju på alla apotek i USA. Men det här är så här, Arm & Hammer. Alltså jag tycker att det här är den enda tandkrämen som jag känner mig ren. Mm-hmm. Och att man får vitare tänder. Ja, för det är den där bikarbonatet. Okej, så den köper alltid i USA? Alltid. Alltså jag har hur många som helst. Det är bara så här, stack. Det finns ett... Alltid. Alltså om, speciellt om jag typ inte varit i USA så mycket. Så min mamma köper med och bara, här får du. Så att jag... Det är den du alltid. Ring mig om ni vill ha. Det är hookup. Då har du. Men just det här är också en parfym som... Mm. Vad har det du för parfym? Vad luktar Penny? Det är så lugnt. Det händer alltid. Är det så? Jag har så många med mig på turnén faktiskt. Men det här har varit min doft skitlänge. Vad är det för någon? Mixed emotions. Okej. Okay. Tar du den då när du känner lite mixed emotion? Ja, men så här... Jättegod. Det är att man inte vill vara söt. Nej. Och man vill inte vara... De har fått fram det på ett bra sätt. Det är lite mixat. Det ska inte vara för tungt heller. Och sen, den här är min nya som jag köpte på Cow. Don't need a prince by my side to be a princess. Det är så cringe, men... Jag bara tog tyckte... du på grund av texten eller doften? Nej, doften. Bara doften. För att den liknar... Oj. Det är som en söt. Mix. Ja, mix mellan... Killian. YSL... Den, och typ lite Byredo. Så det är typ någon sån här mellan... Den var jättetrevlig. Eller hur? Mm, så like det här blev min go-to. Vad har vi med där i? Det här kanske är kontroversiellt, men jag har alltid den här Mento Rich Cream. Oavsett. Alla säger att man ska ha den på vintern. Ja. Jag tar den alltid. Mm, jag du kan bara... jag vill alltid men är du ganska torr nu då, eller? Jag är alltid torr. Ja. Så att jag tror då att det kan är man det. Alltid ha den. Men det är så här AC, det är mycket smink. Man ska liksom tvätta bort hela tiden så att jag känner så här... Jag vill bara ha någonting som är supertjockt. Återfuktar. Ja. Den här har jag också. Som jag precis... Jag har aldrig testat den innan. Nej. Men den är otrolig. En cleanser. Nej, eller? Nej, hydrating mask. Ah, hydrating mask. Så den brukar jag köra typ när jag vaknar efter jag gjort min hudvårdsrutin. Att typ om jag ska träna eller bara käka frukost. Att bara ha på den medan man gör det man behöver. Oh, nice. För att bara boosta med fukt. Exakt. Den här har jag också från Mento. Mm-hmm. Som är bara mer som en första cleanser. Rengöring, ja. För den är ju så mjölkig, den får ju inte exakt. Riktigt bort allt. Nej, det får den inte. Nej. Så att man, men jag är verkligen... Är det två stegs rengöring? Ja, måste. För då är det så mycket smink. Ja, men också så här, det går ju inte att bara... Man får inte bort allt. Nej. För det ibland så ser man ju kvar. När du liksom inte gör turné eller någonting, när du är bara hemma. Ja. Går du helt osminkad då? Eller tar du alltid något? Helt osminkad. Nej, då tänker jag mer naturlig glow istället för
Och, alltså, absolut om jag ska göra någonting. Men annars typ för det mesta alltid. Ja. Alltså om ni ser mig ute, nöjd är den. För att jag, alltså, jag ser det. It's a look. Alltså ja. Jag har alltså jättestora kläder, inget smink, keps, glasögon, bara så här. Det känns super American. Ja, men så här, så, alltså verkligen så här, don't talk to me. Nej, känd LA. Nej, alltså, så exakt. Känd. Du passar in där. Very. Exakt. Sen den här har jag blivit så kär i. Är det som... X-Lash, de har en så här serum. Mm. Tycker didn't det funkar? Det vet jag inte. Nej. Men jag tycker det känns fräscht. Ja. Så det liksom tar du på brynen? Liksom. Ja. Mm. Sen har jag, den här har blivit min nya cleanser. Jaha. You to the people. Ah, green tea spinach. Den är så söt. Det finns en stor också. Och då, det är en rengöring alltså. Ja, superfood cleanser. Jag älskar den. Mm-hmm. Kale, green tea, spinach, vitamins. Mm. Jag vet inte hur de skulle få plats med allt i den här. Men det har de matat. Det har de matat. Man bara, det ser inte ut som det. Nej, men det har de. Sen, oj, favorit. Alltså just nu så är så här, jag är inne på Kiehl's. Det är liksom min, jag vet inte, jag bara älskar allt de gör. Men deras creamy eye treatment. Älskar. Den är otrolig. Är det avokadon? Ja, fantastisk. Men sen har de också en som är den C-vitamin som har på kvällen. Också, wow. Mm. Och sen såklart deras bara så här klassiska. Ja, krämiga. Men den du håller i där då? Ja, om jag bara är hemma. För att den här kan skära sig ibland med annat. Ja. Så det här är Snail Essence och sen Snail Cream. Mm. Och sen har jag köpt Snail SPF. Den där har inte jag testat. Alltså sjuk! Jag vet inte. Nej, men all, de här tillsammans. Alltså, wow. Där snackar vi. Gå osminkad, bara har det där. Oj, glow. Alltså det är som man bara glow. Och att den här är liksom ändå 50. Ah. Aloe vera i den. Alltså, gud vad otroligt. Ja. Är du duktig med SPF? Älskar SPF. Mm. Alltså jag är så. Men också för att min lilla syster Filippa har hudcancer. Mm. Så då alla vi, jag är så här, säger till alla, du måste ha SPF. Mm. Jag bryr mig inte om det är alltså, mulet, om det är vinter, I don't care. Mm. Du ska på det. Alltså min kille är ju, han är från Chile från början. Och han går ju aldrig med solkräm. Nej. Och jag blir så, alltså, jag kan bli så arg att jag typ har, nu måste jag säga tårar i ögonen. Att jag bara, du måste. Alltså för att jag blir så rädd. Mm. Så La Roche-Posay, otrolig, alla de som de har. Är du lika duktig på kroppen eller? Nej. Nej. Utan mest ansikte. Det är mest ansikte, typ här och sen armar. Mm. Men man glömmer ju ben. Men det är där Filippa fick hennes. Visst var det Filippa? Ja. Mm. Och det är väl jätteofta det är kvinnor märker också på sina ben. Mm. Så att man ska ju ha överallt. Ja. Gud bra, det ska jag ta sen. Nu, för att du kommer inte med. Det ska du göra. Sen så har jag två. För jag tänkte att jag skulle, det här är bara min to go. Jag bara köpte den på turné. Vad är det där? Granatäpple? Ja, men sen har jag min. Som du alltid har här i, eller? Ja. Okej. Okay. Som är Old Spice. Vad är det här? Från USA. Det doftar man. Verkligen man. Alltså verkligen god. Så god. Fräsch. Alltså den här åt. Oj, så den där köper också i USA då? Ja. Old Spice. Alltså. Oj, ja men det var man, men den hade också en så jättefräsch. Ja, alltså det bara känns så nice när jag har den här. Och så här, Hinders. Så den har alltid i väskan. Ja, den har jag ifallat. Ja, ifallat du behöver dra på någonting. Jag tror att jag har till med en parfym också här i som är så här, just in case. Hur tänker du liksom, är den här alltid packad så här mycket eller du? Den här är alltid bara skit i den. Alltså så här, där vet man inte vad man hittar liksom. Tugumi, Fisherman's Friends, en liten... Jello Revoice. Det där ja, det här har jag sett många som sjunger och uppträder på olika sätt har. Det är som så här, att stämbanden blir typ återfuktade så det är som så här slem. Alltså det är det är så som så här, tänker man torr i halsen typ någonting sånt där hes. Då bara det blir så här som det mjuknar. Ja. Liksom. Men här har jag så här to go smink ifall att så vet man på en middag och sen, ja. Då behöver man bättra på. Det är så nice. Mm, den det här jag, gamla godingen va. Ja. Jag har aldrig testat, men... Hallå? Jag tror jag kanske måste... Ja, okej. Okay. Man gör så. Ja, det är en roll om! Ja, hur nice! Oj, vad tror jag. Men du, den, free. Den här känns som den har funnits... Forever, många, jag vet. Många år. Men den är så... Bara så klassisk, fräsch. Och to go. Svinnice att eller du kan hur? Rulla på den. Vad har du mer i liksom din... Jag har massa, så här bara... Alltså så mycket läppgrejer. Oh. Men jag älskar allt som också funkar som... Som blush, som på näsan, alltså bara släng på multiprodukt. Ja, men vad som helst. Men har du någon gång små väskor eller du har alltid typ en stor eller? Om du alltså går jag, ut, kanske. Nu är jag typ i en fas där jag tycker om stora väskor, men jag har förut hade jag mini väskor för att jag tyckte det var så kul att så här, det är bara nycklar, kort, telefon. Mm.
that's it. Typ lipgloss. Nu har jag tyckt om, jag bara älskar så här Mary Kay and Ashley Olsen vibe bara så. Väskan är större än dig typ. Ja, så här, alltså, jag tar med allt. Jag. Men du, jag ser, vad är det för gulligt liksom? Du har små plåster där. Ja, alltså hur ser det? Vad är det? My little pony. De är så söta. Jag älskar det, du jag har det här. Om, ja, om man ändå ska ha plåster. Ja, då får man ha något kit. Då my little pony. Ja. Det känns som att du är very cute hela tiden. Mm, och deodok. Alltid bra att hitta. Använder dem aldrig, men det är alltså nice att bara säga just det. De visst känner man sig också pruttigare? Ja, man bara... Oh. Man bara, såna har jag alltid med mig. Den här fick jag av ett fan häromdagen. Nej. Fick to go-borste med ditt namn. Den var jättefin. Alltså, hur söt. Så den har jag liksom... Ja, den har kunnat falla. Men vad mer? Men här har jag liksom lite... Ibland så har jag med lite fan... Typ såhär smicken och alla mina fans gör såna här liksom... Gör de? Lite Taylor Swift-grej. Så att jag har... Och då, vad skriver de då? Nova, Peg, Agnes... Oj, vad fint. Det måste vara så speciellt att ha ett sånt community. Nej, det är helt sjukt. Alltså, som artist måste det vara en hel... Alltså, att man... Nej, alltså det är det finaste som finns. Det är därför jag, är så här, det är, jag älskar att göra annat också. Mm. Men jag tror, just när det kommer till musik, den... världen, alltså det, den fanbasen liksom är helt annorlunda. Så här, det, man kan typ inte få, som influencers kan man ju ha att folk liksom ser upp till en och inspireras av en, men det här är så här, det här är något annat typ. Det är något sjukt. Ja, det är jättekonstigt. Det är så jävla coolt att se sen, men se. Det är liksom, jag längtar till att se efter din konsert. Nej, men det är många som du ska ha någon liten grej min efter grej. Ja, visst, jag hörde det, med Coca-Cola. Ja. Du, vad har du mer då? Du har lite grejer här och var, känner jag. Ja, jag vet. Mm. Alltså, du så sprider ut dig, jag ser så smart, det. För men... här är också grejer då. Exakt. Vad är det här? Den här jag använder. Nähä, rengöringsgrej. Ja, sen så tog jag med det här. Det här är också speciellt att du har liksom... Jag färgade mina ögonbryn häromdagen. Jaha, så du, det här är min favorit. Ja, perfekt att alltså så älskar. Nice. Och bara så svinbra. Stod i logen och så här. Nu är du duktig. Hur mycket gör du sånt? Alltså, går du och gör behandlingar och sånt? Hinner du det? Ja, jag älskar det bästa. Alltså, om jag är hemma så... Alltså ibland säger jag så här, jag är så busy. Så att jag skulle säga, jag ska fixa ögonbrynen, jag ska få massage, jag ska fixa mitt hår och jag ska få typ ansikts face gym. Så att om jag kan så det är det jag vill lägga pengar på. Typ mat och sånt. Gå alltså, göra liksom. Älskar att gå. Har du hittat någon favoritbehandling eller gör du bara vad de säger? Nej, men nu senast jag tror jag typ gjort mer massage än ansiktsgrejer. Bara för att jag ta så mycket stryk på scen. Exakt, men, jag tänker alla dina muskler är så spänd. Ja, men såhär, då gör man ju ansiktsmassage också. Men vad, när var senast jag gjorde? Nej, typ mest massage, fixa håret. Alltså älskar att bara, det är väldigt amerikanskt att typ bara göra blowout. Alltså jag är Penny verkligen så, should we get a blowout? Och man bara såhär, drick lite bubbel och gör en blowout. Det är, så, alltså, det är ju så amerikanskt. Där kan man ju verkligen gå. Bara sitter folk på rad och får liksom håret tvättat för att man dricker bubbel. Och så går man såhär på typ till gallerian, men där finns ju mer mallkultur. Här så är det inte så här, ska vi gå till gallerian? Nej. Alltså man gör inte det. Det är inte lika lyxigt. Nej. Det känns inte lika. Och så här, typ, för jag brukar gå till, vad heter det? Rapid. Och då sitter man ju verkligen så här, alla ser den. Ja. Man bara, great. Alltså ligger där bara. Och jag så. Och då vill du ha avslappning? Kommer någon fram? Jag bara, ja. Kan jag ta en bild med dig? Alltså det ligger med den här ögonbrynsgrejen. Ja. Den här då? Otroligt. Ja, den här finns överallt, liksom, i olika storlekar, i alla mina väskor. Det finns en i turinväskan, det finns en i liksom, handväskan, den bara finns överallt. Den här är otrolig, speciellt om man inte har med sig, om man inte hittat en bra primer, så använder jag så här som primer. Okej, det här är min så här, everyday, om jag ska sminka mig så finns allt. Då tar du den i den här. Vad är alla söta necessärer? Alltså den här var så söt. Jag vet inte, jag köpte den i, jag kanske bara ifrån H&M, jag vet inte. Okej, också finns ingen organisation. Kan du lägga det här? Ja. Okej, dupe från Charlotte Tilbury. Ja. Den här är, alltså jag tycker om man kan hitta en dupe som är bättre då alla dagar i veckan. Varför ska man köpa någonting som kostar så här 1000 spänn? Nej. Det här kostar mig typ $10 på CVS. Men du tycker ändå den funkar bra? Otroligt, alltså fantastiskt. Det här brukar jag också ibland använda typ som en primer. Ja. Har en lite olika färger och så. Ja, vad vill du se? Jag men jag tänker att jag vill se liksom hur steg för steg gör du. Jag antar den här börjar du typ med. Då. Ja, då en till. Tror på om jag
vad jag har för vibe. Är smink din största, eller hudvård din största liksom passion? Hudvård. Hudvård. Mm. Ja. Det är det viktigaste. Jag älskar så här alla. Så nu när jag är på turné så har jag inte lika mycket med mig. Men hemma så är jag så här helt... typ alla masker och alla serum och alla så här, det här är kväll, det här är retinol. Har du något serum med dig eller vad brukar du köra för serum? Nej, alltså jag brukar köra The Ordinary, typ bara alla deras mest typ så här salicylic acid eller niacinamid, bla bla bla. När jag sover, bara så att jag får liksom sitta. Men det finns faktiskt en från Koss, vad heter det? Koss RX. Ja, exakt. Som är en typ, det är snigel men det är för blackheads. Alltså lite vattnigare. Aha. Men har den bara, jag har den typ på näsan och runt där man brukar få lite så här på. Den måste vi kolla upp. Dior den har jag haft i 1000 år. Den är också otrolig. Och det, då kör jag liksom, alltså jag är så, jag vill se blöt ut innan jag mattar ner allt. Så att bara, älskar. Alltså som att jag har badat. Svett. Ja, bara svett, svett. Så det, eller så kör den här under för att få lite rosy liksom undertoner. Den är också så fin. Otrolig, alltså perfekt färg. Också fin att lägga efter tycker jag, som lite så här. Ja, nej men exakt, verkligen. Sen, alltså jag vill testa någon, jag har inte hittat en bronzer som jag tycker om. Men den här från Milk i så här mini har lite shiny, så jag tycker det är nice. Ja, den här är lite bronzy och shiny liksom. Ja, lite liksom. Guldig. Ja, lite guldig, fin. Ja. Kör du den lite som bronzer? Ja, men lite eller? Så. Ja. För att jag brukar inte så här contour jättemycket. Nej, vad jobbigt. Ja. Nej, och lätt att det blir fult. Flip. Verkligen. Väldigt fin färg. Så fin. Jag har dem i typ alla färger. Ja. Sen, ibland samlar jag den här. För det kan också ha som läppar och som pushinger. En sån tint. Så jag kör liksom allting. Sen kör jag concealer. Okay. Typ den här har jag från NARS. NARS concealer. Jag har... Färgen honey. Några olika... Men just det, jag har en från Becca som är... Den runda? Ja! Ja! Alltså det är så, de har verkligen misslyckats med sin förpackning för alla ser ut så här. Nej, de ser jättemånga små. Men de ser ut som skit liksom. De är... Men den är jättebra. Den är amazing. Under ögonen, bright exakt. Out. Men du känns också som en krämperson va? Ja. Alltså det är inte jättemycket puder. Nej, jag kan inte ha puder. Jag tar liksom puder sist av allt. Precis. Och så NARS, jag tror jag har en från... LH. LH, ja. Nej, då går jag in och liksom fixar allt. Duttar det sista liksom. Men sen har jag även de här typ... Om också allting som har glow i dem. Ja. NYX i olika färger. Vad är det här? Här är också någon bronzer. Jag tycker när det kommer till highlighter, där måste jag hitta något som jag verkligen tycker om. Primer, allt sånt där som så här bas. Sen tycker jag att det som man lägger på, alltså typ som concealer... De flesta är ganska bra. Ja. Alltså det är ingen concealer som är så här, wow, den här är... Nej, det beror mer typ på vilken täckning du vill ha. Exakt. Antar jag. Men jag brukar köra mest under ögonen och sen täcka typ det som behövs. Ja. Men sen, det här gör typ jobbet. Att så här... Glowar till. Ja. Men du har fräknar. Ja. Förstärker ibland... du dem någon gång? Ja, ibland. Så nu brukar du ta då och dutta in lite bara. Ja, men lite så. Ja, det är så. Och sen på näsan. Ja. Men dina bryn då, vad gör du då? Just nu så är jag kör ju brow lift. Ja. Då behöver, att, typ då behöver man typ inte göra någonting. Och då bara fixar jag till dem. Och typ that's it. Men jag tror jag hade en... Ja, det är milk. Ja, precis. Cush brow. Ja, så bara lyfter bara upp dem. Ja, bara fixar dem lite. Ja. Jag brukar aldrig fylla i mina ögonbryn. Nej. Men sen ögonfransböjare. Ja. Jag vet inte var den härifrån. Men nej, bara någon random eller? Var det inte det som Penny hade som jag var så fascinerad över? Att hon hade så fin. Att hon hade en riktig. Och jag bara, wow, den här är bra. Hon bara, då har jag tagit den av Peg. Alltså säkert. Jag har en från Dior och en från, det kanske är YSL. Alltså som ska vara så. Men den här är den bästa. Jag vet inte ens vart den är ifrån. Kanske H&M typ. Men det är typ de som jag alltid tycker är de bästa. Bra faktiskt. Sen, jag är en sån person som, alltså det ska vara lager på lager när det kommer till mascara. Så att det, jag börjar oftast med en typ budget. Så här, maxfaktor eller typ vad som helst egentligen. Och sen nu så har jag den här för att den är såhär smudge proof från Isadora. Active all day wear. Ja, jag vet inte vad. Men blir den lite vattenfast nästan? Jag tror det. Men ja, alltså bara så här så mycket som det går. Bara, du bara matar på. Men man måste börja med en, man måste ju lägga i lager. Exakt. Och man måste, tycker jag, börja med en som är som här lite liksom. Ja, och man måste börja med en som är lite torr också. Exakt. Den där var ju lite torr. Alltså för att om man tar en helt ny, nej, får den nu på dig. Till. Nej, man får bygga ändå. Och sen får man ta en som är lite tjockare. Ja, och då fluffar du till den. Liksom. Och bara, den här är för cute.
Nej, det är bara... Det är mer för att det är cute. Hello Kitty. Ja. Oj. Visst är den söt? Ja, och värsta härliga rosa. Ja. I love it. Strawberry milk. Vad gör du på dina läppar då? Har du alltid något? Då har jag... Alltså nej, det är också lite beroende på om vad jag vill ha för vibe. Mm. Men för det mesta så kör jag någon sorts så här MAC liner eller någonting sånt. Mm. Typ så här... Spice, Whirl, mm. alla de... Alla de klassiska. De klassiska, mm. det är ju väldigt... Vad är det här för färg? Subculture. Mm. Men lite typ brun... Ja, men lite mer brunt och ja. Nude. Och sen exakt. Går jag in med antingen typ en sån lip tint. Mm. Milk har väl också det. Vad mer? Jag har en lip tint som är så himla bra. Som verkligen sitter... Jo, från Clarins. Ja! Med sen lip oil. Mm. Lip stain. Ja. Men även... Är det alltid så här med ditt, när du ska hitta grejer? Ja, mm. men också typ den här har jag börjat använda skitmycket. Det där är också en tint. Alltså den är så fin. Men jag har så här, men det här är också från USA. Colourpop. Så här color sticks. Just det. Oj jävlar. Ja, den. Men typ... Vadå, är det för läppar? Ja, det är för läppar som man har också som blush. Mm. Jag har någon här som också är... Men samma sak, Whirl, ja. Mac. Lite här är den. Lite. Ja, där är den. Otrolig. Just det. Den där sitter skitbra. Den finns så många jättefina färger. Mm. Den finns även i orange som jag har testat som känns konstigt. Men på läpparna så blir det jättefint, så här peachy. Oj. Och sen den här ifrån, det är de här klassiska just Black det. Honey. Som anpassar sig efter. Ja. Black Honey och vad heter den andra? Mm. Exakt. Ja. Det finns en till. Black Honey var ju den som blev störst. Ja, exakt. Den blev så viral. Jag har någon sån här läppglans, Fenty Beauty. Gör du ofta skugga? I min turnéväska så har jag liksom alla mina såna grejer som är mer turnégrejer. Men jag brukar ju göra bara en lätt bas och sen kör jag ganska mycket glitter. För att det är det som blir snyggt på scen. Så här silver eller vitt eller typ jätterosa. Men där har jag massa i olika färger. Och då måste du ju gå all... Alltså jag tänker när man är på scen och sånt, det äter ju upp så mycket. Alltså så man nej, det så... ser ju... Det är wild ut. Ser, ja, exakt. Alltså om man ser nära. Det, ja, då är det så här, ja. Men hellre att man ser det liksom på distans. Gud, du måste tänka så med mycket va? Alltså, ja, alltså, så här, allting blir snyggare. Det är som tv. Inför, man bara, ja, tv, turné och sådana grejer. Det är inte så mycket bara för att du ska sitta så här på en restaurang. Nej, det är ju så här, typ nu är ju naturligt. Eller, men så här, i tv så får man inte ha mycket highlighter. På scen så vill jag ha jättemycket highlighter. Ja. Allt sånt där, så här. Kropps så här, glow, alltså såna grejer. Har du någon favorit som du brukar ta på kroppen? Nej, jag brukar typ köra mässar typ någon bara vanlig kräm och sen kör jag ibland typ så här Elf eller någonting så bara här. Så. Men du, har du någonting mer här som alltid är med eller? Vad fan så, det här, det är liksom en vad är det här? Ja, men exakt, det här. Ja, det är med så här akkreditering. Och här har du någon. Jag har alltid en keps med mig. Nu har jag två stycken faktiskt, men ja, som du alltid bara kan dra på dig. Jag har med en liten bok och en liten journal. Ah, kul. Läser du mycket under tiden när du liksom... Alltså jag försöker. Mm. Det är ganska svårt. Men alltså, om jag har tid över, istället för att typ sitta på telefonen så är det ju smart att så här journal eller... Har du något boktips? Ja, men typ allting. André Essiman som skrev Call Me By Your Name. Mm. Han skriver, har skrivit massa böcker och han släppte precis en bok som heter The Gentleman's Journey. Någonting sånt. Mm. Den är otrolig. Men det är ju typ en serie. Inte riktigt att de liksom följer samma karaktär. Men det är liksom samma värld. Mm. Så då kan man ge sig in i det där och börja läsa. Ja. Mm. Om man inte läst Sally Rooney borde man verkligen läsa det. Speciellt om man är så här ung person eller tjej. För det är mycket coming of age och typ relationer och kärlek och sex och sånt. Ja, men det känns som att man känner igen sig i allt som hon skriver. Men okej, nu tänker jag att du ska få välja tre grejer som du inte kan leva utan. Du har lyckats hitta. Ja. Du fick ta fyra. Alltså jag vill ta... Du vill ta allt. Men gua sha. Ja. Alltså för att det är, om ni inte, jag vet, det är inte för att man ska vara så här snatched. Alltså det är inte så. Det är mer att det är så här en skön stund och bara sitta och massera ut all skit. Så att om ni inte har det, skaffa det. Eye treatment kills. Också bara för att man känner sig mer put together än vad man är. 100% när man har ögonkräm. Då är jag så, oh my god, det är så fräckligt. Ja, wow, alltså jag som rutin. I'm just like a cute girl. Glow, så highlighter. Och just den här i rose glow. Jag tycker det är bara,
Jag tycker det är så fint. Ja. Jag vet inte, jag har börjat tycka om som Sabrina Carpenter. Hela den så här kokett, alltså väldigt så cute och blommigt och fräsch. Jag tycker det är fint för det är som en blandning mellan bronzer och rouge. Alltså den är lite så. Men det blir lite så här, man får lite form mer på kinderna. Men också att man bara ser lite så här pigger ut. Fräsch. Och sen kör jag pimple patches faktiskt. Yeah. För att om jag inte skulle ha lite smink på mig nu, då skulle jag vara i pimple patches. Mm. Alltså det är det bästa jag vet. Mina grejer då? Jag visste inte riktigt, jag brukar variera vad jag väljer. Ja. Nu valde jag någonting som aha slash funny. Typ. Ja. Det här. Jag älskar min rutin. Funny. Okay. En del av din rutin. Jag tänkte ju verkligen att jag var så här, ska jag typ gå och handla mina saker så att det ser bra ut? Nej. För att jag kollade någon, du hade liksom en hel serie. Jag tänkte, ska jag köpa någonting? För det är så här, jag har Kerastas i alla de här. Alltså... Nej. Alltså man ska vara 100% real. Ja. Det här var en aha-upplevelse. Ja. Det är sånt alla, här ni har alltså. Ja, och typ allting på bild blir så mycket snyggare. Mm. Och så här, alla, speciellt influencers och sånt som gör sånt som är typ, om man står på en scen och står på typ ett event eller festival eller whatever. Smart grej. Och sen var det ju väldigt du tyckte jag att ha My Little Pony. Jag tror jag såg sånt där. För varför ska man ha vanliga flossen när man kan ha så fina? Eller typ stjärnpimples, det är samma. Den här tyckte jag också, jag blev lite besatt av doften typ. Jag vet, alltså du kommer, nästa gång du är i USA, jag kommer behöva köpa den här. Det och tanken. Ja, bikarbonatet. Alltså, den är så cool, du kommer vänja dig. Det är nog någonting ni har sedan barndomen. Ja, där, jag tror ni är så van vid den där smaken. Men den här luktade jävligt gott alltså. Yay! Du, nu ska ju vi vidare. Ja, så ska att ni kommer att se mer. Så att sluta inte kolla, för att det kommer mer roligt från ikväll och så. Ja, från festivalen. Så kul. Vi ses där. Vi ses där. 13 snart 30 in 90 säng. Du klippte av dig håret men blev arg på mig. Ingenting blev riktigt som vi tänkte. Förlåt att jag skrattar. Hörrni, vi är här på området. Vi har Peggs härliga buss här bakom oss. Hon är inne nu och vad hon gjorde? Gjorde sina övningar för stämbanden och så vidare. Sjöng upp. Och sen så kommer hon ut och då ska vi gå till scenen och lyssna på henne. Och sen så ska hon även ha en liten meet and greet efter med Coca-Cola där vi också ska vara med. Tack snälla för att ni har tittat. Nu ska vi in och njuta av festivalen.